några stycken har vi säkert köpt. Lätt. Och där är det där överhänget då, va? Är det 2-3 meters uppdragning eller? 4 meter, ja. Det här är tufft alltså. Vad gillar du bara på något sätt? Wow. Det här är ju helt betagande. Vilket panoramafönster, va? Jag Gert var imponerad av det originella projektet Sofia och Sebastian hade dragit igång. Men de fick slita hårt och dessutom kom sonen Iggy mitt i allt. Och han fick helt enkelt spendera sin första tid i livet på ett bygge. Så när Gert och jag kom på besök igen var vi såklart nyfikna på om de verkligen hunnit förvandla containrarna till ett boende.